Yeah, glow sticks! Fan, jag kommer med på svensk TV. Jag är eller typ Nova ur Ghost som aldrig kom ut. Hur lång tid tog du att göra den här outfiten? Det är faktiskt inte jag som har gjort den, det är min kompis som jag bor med som har gjort den. Det här tog henne 2 dagar. Ja, det coola med det här måste ju vara att det inte är en ny version av ettan, utan det här är liksom StarCraft 2 Deluxe. Jag är värsta nörden, den värsta någonsin. Skulle säga innan jag rakar mig så kom skägget ner hit så. Nej, jag klarar det, jag sitter bara här. So impressed with how many people came out tonight. This is really crazy. You know, StarCraft 2 is a real-time strategy game, and to have this many people come out for that, it's totally amazing. So I want to just say a few words before we begin putting things on sale. As I already said, my name is Chris Siggety. I'm production director on StarCraft 2. You know, we're doing these celebrations all over the world, and I actually chose Stockholm to come here tonight. I'm really excited. Awesome, awesome place to be. What, you know, to come out to Webb Holland tonight and help us celebrate the release of StarCraft II Wings of Liberty is really exciting. So this is what you've been waiting for. It's what we've been waiting for. We're extremely excited about that.
Like I said, there's been a ton of effort and time that went into StarCraft II: Wings of Liberty. We're extremely excited. I'm very excited to be able to finally say that StarCraft II: Wings of Liberty is officially launched. Go buy them! Woo! Ja, det var ju så att vi försökte först att signera alla affischer och sånt där inne. Sen blev det väldigt, väldigt varmt och det gick väldigt, väldigt långsamt och kön. Jag ser fortfarande inte var den slutar. Vi gjorde att vi var tvungna att ta ett beslut. För Chris skull, för kundernas skull, för alla skull. Och så vi flyttade ut hit. Så vi sitter ute på gatan och signerar och det funkar aldrig. Did you go in there and deal with the heat? Yeah.